21 21. 21. گفتگوی کوتاه 2 Småprat 2. Småprat 2. شما از کجا میایید؟ Var kommer ni ifrån? Var kommer ni ifrån? اهل بازل هستم. Från Basel. Från Basel. بازل در سوئیس قرار دارد. Basel ligger i Schweiz. Basel ligger i Schweiz. می توانم آقای مولر را به شما معرفی کنم؟ Får jag lov att presentera herr Müller? Får jag lov att presentera herr Müller? او خارجی است. Han är utlänning. Han är utlänning. او به چندین زبان تسلط دارد. Han talar flera språk. Han talar flera språk. شما برای اولین بار اینجا هستید؟ Är det första gången ni är här? Är det första gången ni är här? نه، من سال گذشته هم اینجا بودم. Nej, jag var här redan förra året. Nej, jag var här redan förra året. اما تنها یک هفته. Men bara en vecka. Men bara en vecka. پیش ما به شما خوش می‌گذرد؟ Hur trivs ni här hos oss? Hur trivs ni här hos oss? بسیار خوب است. مردم مهربان هستند. Mycket bra. Folk är trevliga. Mycket bra. Folk är trevliga. از مناظر اینجا هم خوشم می آید. Och jag tycker om landskapet också. Och jag tycker om landskapet också. شغل شما چیست؟ Vad har ni för yrke? Vad har ni för yrke? من مترجم هستم. Jag är översättare. Jag är översättare. من کتاب ترجمه می کنم. Jag översätter böcker. Jag översätter böcker. شما اینجا تنها هستید؟ Är ni här ensam? Är ni här ensam? نه، خانمم هم اینجاست. Nej, min fru, min man, är här också. Nej, min fru är här också. Nej, min man är här också. و 2 فرزندم آنجا هستند. Och där är mina båda barn. Och där är mina båda barn.